ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Radio City Under Cover på min kanal. Och idag fortsätter vi typ där vi avslutade sist gång. Ska vi verkligen gå ner här? Jag har ingen aning. Jag har ingen aning, men här har vi något. Så om man går tillbaks där vi kom ifrån. Typ här. Vad det var? Och sen går man då här och så. Zoom. Och zoom. Det var bara två. Okej. Så. Aj. Så får ni inte göra. Så ja. Think you can open it? There you go. Well, I could have done that. Ja, han visste tydligen hur man öppnar den dörren. Och vi är tydligen till och med på vad heter det? Kapitel 14 nu säger jag. I hope all the security means Natalia's nearby. Och så lär det väl komma lite vatten eller något här. Nähä. A silver statue and a giant letter B. Subtle and classy. Oh. Bam. Aj. Sluta slåss. Nob. Pew pew. Oh man. Whoa, it's like he paid Frank to do his wiring. Och nu då? Jaha, vi ska nog plantera en blomma. Eller blommor. Vänta alltså. Men så. Och sen här är något. Där. Och bam. En ny bil. Nice. Det är liksom aldrig fel. Aha, vi ska alls aj. Hitta en nyckel någonstans. Frågan är liksom bara var. Och sen tar vi den. Woohoo! Och bam. Nähä. Sen då där. Get ready. Okej. Vi satte alla bollar. Nice. Jaha, och nu ska vi tydligen igen. Och då börjar det bli en sån där klängis, va? Knack, knack. Någon hemma? Klo. Ingen aning. Så. Och. Oh, där har vi nyckeln. Då ska vi tydligen
gå tillbaks igen. Pew pew. Nej men, det var kanske dumt valet av mig, kände jag nog. Oh, en dynamitbil. Nice. Och vad var det? Blev det tomt här i alla fall. Så. Det var så långt då. Bi. Och. Oh, nice. Nu kan vi då gå upp för. Vad heter det? Trappen. Ja. Okay. What am I doing? Get there? What are you gonna do with them? I'm going to invert the polarity of the neutron. I'm going to tell the mystical pixies that live inside there. I'm not an idiot, Professor. Are you going to use the magic bubble to contain the rocket's exhaust? Yes, exactly. And what if you can't? Ja, då var vi tillbaka här igen. Och tyvärr så blev jag gjorde hit tyvärr så blev den filen broken, så då blev jag tvungen liksom och börja om här vid. Och tyvärr det jag spelade in som blev broken, jag så fick ni inte se den tyvärr, som jag hade nästan hoppats på, men den filen blev helt broken nämligen. Så då får vi köra här på detta kapitel, vad är det, 14 eller något sånt nu va, tror jag. Yet. Then drive faster. This is a matter of life and fortare. Jo, you know the other thing. Oh, and your chief has dispatched another officer to help you when you get there. We're going to need more shield generators than I first thought. Så vi kör väl typ lite på. Hurry up, Chase. You need to get to my lab. Denna, och sen fortsätter vi då här. Nästa gång får det faktiskt bli då. Kom igen. Get professor. Quickly, Chase. Everything depends on you. Nu ska vi se var vi kan landa. Där får vi landa. Okej. Alltså, när blev det gula cirklar där vi ska landa? Eller? Sorry, it's an emergency. Amen. Där. Så. Hey, Chase! Frank, who else would they trust with such an important mission? Literally anyone. Och så ska de prata som vanligt det här. You're so funny. Ja men. Tack. För som sagt. När jag höll på att spela in andra som blev broken då. Så startades min dator av någon anledning. Om sig. Som jag inte ens fattar varför. Chase! Although it was impossible to get into Blackwell Tower, I've managed to hack into their launch computer and slow it down slightly. You don't have long, though. Don't worry, I'm at your laboratory. Good, then drive the shield prototypes here as fast as you can. And drive carefully. Okay, ja, I can definitely do one of sluta those prata things. Så att vi kommer iväg någon gång då. Tack. Nej, så får vi inte. Vi har 2 minuter på oss. Jo, tjena. Hur ska vi hinna på 2 minuter? Eller? Och hur långt är det? Jo, men hallå, eller? Nej.
detta kan bli riktigt snuskigt tajt med tiden, känner jag. Att ta oss dit. Mm. McCain, I'm with Kowalski. And where are you? I'm about halfway there, chief. Not good enough. This thing's getting ready to launch. Find the accelerator and don't take your foot off of it. Okay. Chase, you need to get here faster. I cannot stop the countdown. Ja, men du har ju inte installerat turbo på din nisse, så att det går inte mycket fortare. My car insurance is gonna skyrocket. Nej, och så har ni parkerat i vägen. Jag nissar också. Mm. Men flytta på er. Var? Jaha, här in. 30 sekunder. Drive to the marker. It will automatically position one of the magic bubble machines. Det är bara lite för nära, tycker jag nog allt. I should probably have mentioned they are in self-assembly kit form, so you will need to build them. I'm too busy slowing the countdown. Men, jaha då. Men jag tror, ja, det är runt om hela byggnaden. Okej, ja. Men, nu kan du vara... Hey Chase, the professor told me to wait here and not touch anything. Jaha då. Vi har bara två minuter på oss också. But then the guy at the store explained it was actually a jigsaw puzzle. Kom igen. I managed to put it together, but it took ages because the picture was of the color brown. Then I turned it over and someone had painted a load of kittens on the back of it, just like they had on the box it came in. Kom igen då. Så tack. Det var igen. Men. Kom igen. Kom igen, kom igen. Vi har 2 minuter exakt kvar nu. Och sen. Så. Så, jag skiter faktiskt i pengarna just nu, eftersom nu måste vi försöka klara detta på tiden. Och ja, det var alla nu. Uff. Vad bra. Oh, nice. Lite protections, bla bla bla. Okej. Okay. Jag hade. We've evacuated all the citizens. I hope you set up those things right, McCain. Me too. There's no way we'll get to a safe distance now. And I don't do well in the heat. I do. Honey. That rocket's flame is gonna be burning at 3,000 degrees! That is hot! I better take off my jacket. How long do we have, Professor? About minus 3 seconds! Men... Vem blev inte grillade i denna smällarna? Chase! When I hacked into their computers, the computer. I saw that Natalia was on board. What? That was good work. Man. Chase. He is talking to me, right? You've saved a lot of lives today. And I'm a big enough man to admit when I've made a mistake. Or two. Which is still a lot less than you've made. Thanks, yeah. Chief. Mayor Gleason, I need a favor. For the man who just stopped Lego City being destroyed? Name it. I still have some people I need to arrest. I'll call Apollo Island right away. I think they've got a shuttle they can lend you. Oh, shotgun!
Shotgun. Ja, kom igen. Ladda fotare va. Ja. Det var så långt då. Professor Kowalski, don't worry. I'm going to get Natalia back. Thank you, Chase. Is there anything I can do to help you? I guess it'd be useful if I knew how to fly a shuttle. Can you give me a crash course so I don't, crash? No need. The engineers at Apollo Island will fly it by remote control. What about Blackwell's one? Okay. I'll have to get it back to Lego City. Oh, you can cross that bridge if you come to it. If? Sorry, when. I meant when. Men, nani. Nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte bort om klippet kommentera. Prenumerera så ses vi imorgon i något helt annat på min kanal. Så ni får så pass länge. Här då. Sådant.